Hej allihopa, det var Susanne här och nu tänkte jag göra en till shoutout-video. Det här blir väl den tredje sån jag gör tror jag. Och jag börjar med att ge en shoutout till en kompis till mig som också heter Susanne, men hon heter Susanne Andersson. Hon har en djurkanal kan man säga. Hon håller på och tävlar med kaniner som hon har. Så om ni tycker om kaninhoppning om man säger så gå gärna till hennes kanal och ge henne lite kärlek och hjälp henne att få fler prenumeranter. Och sen nästa person, det är en av mina fans då. Resten som jag kommer rabbla upp nu är några av mina fans om man säger så. Det är en kille som kallar sig för YouTube-killen W. Och han är snäll i alla fall. Och ja, nu kommer jag inte ihåg exakt vad för sorts videos han gör. Men ja, han gör nog förmodligen lite blandat tror jag. Men i alla fall, gå gärna till hans kanal och ge honom också lite kärlek. Och hjälp honom att få lite fler prenumeranter. Så jag tror säkert han skulle bli jätteglad. Och sen nästa person heter Emma Åberg. Jättetrevlig tjej. Och hon gör också förstås lite blandade sorters videos. De flesta YouTubers gör ju oftast flera olika sorters videos. Inte alla, men många. Jag tror att det lönar sig oftast mer nästan att göra flera olika sorters videos än att göra bara en sorts videos. För att jag tror att det är lättare att locka till sig människor då. Det var jag tror i alla fall. Ja, och den fjärde och sista som jag ska ge en shoutout till heter Oliver Wallmark. Han gör bland annat fidgetspinners-videos, challenge och lite testvideos och sådär. Så ge honom lite kärlek genom att gå till hans kanal och prenumerera. Så blir han nog säkert jätteglad. Det var de fyra stycken som jag ger shoutout till den här gången. Likea den här videon, kommentera nedan. Ja. Jag gör shoutouts till sådana personer som är snälla. Och det ska också vara YouTubers som har gjort några videos. För jag har sett på vissa av mina fans att de har inga videos alls på sin kanal. Och jag gör bara shoutouts till de som har videos på sin kanal. Och som är trevliga. Det är ju ett måste faktiskt tycker jag. Så att det är några av de villkor jag har för att göra shoutouts åt folk. Eller för folk, om vad man nu säger. Så ja, det var allt jag hade för den här videon. Vi ses i nästa video. Tack för att ni tittade. Och gå gärna med i The Susanne Squad genom att prenumerera på min kanal så kommer ni med i Susanne Squad-familjen. Nu säger jag hej då!